Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Euro Truck Simulator 2 på min kanal. Idag ska vi faktiskt lämna Norge och återgå till Danmark. För en gångs skull. Undrar hur länge. Ja, precis. Hur länge får vi hålla oss i Danmark? Ja, du. Du hänger med som vanligt, eller? Ja då. Genomvecklat. Är det då? Ja. Kommit upp i fart. Tack så. Där. Här ser jag att jag har 90. Vad på? Jag skulle nog inte vilja ta en vanlig trailer nu när man är van att köra 90. Jo då. Vi tar en vanlig trail efter det. Skulle vara, va? Ja. Enda nackdelen är att vi får inte samma, va? Vad i helvete ska? Jag får GPSen visar först dit. Okej. Okay. Jag visste inte om jag skulle följa det här gällen. Du hade nog fan kunnat köra rakt fram där ändå. Åh. Oh. Går lite tungt upp i backen. Va? Det går lite tungt upp i backen. Mm. Alla långt så. Vänta. Var inte vi nyss här ute? Typ. Ja. Ja. Vad ska vi? Ja, det var min tanke med. Just det, detta helsike du typ körde fast mellan båten ju. Nej. Det vet eller... ingenting. Nej, det är inte här. Jag vet det var något ställe. Jag förstår inte vad du menar. Jag kör väl aldrig fast. Eller? Nej. Ja, jag inte. Och det ska jag tro på. Du känner väl mig så bra? Jo, känner dig bra, det gör jag, men... Jag litar inte på att du aldrig kör fast. Nej. Kan ratten sluta skåka? Det är rött här framme nu. Säg han, det är rött här framme så kör han ändå. Nej, det är grönt här. Har du fortfarande slagit om? Nu jävla slår han om. Ja, vi är i Danmark, ja. Det märks. Välkommen till rödljusens stad. Rödljusklippet. Har du bra namn? Ja. Nu slog den om. Vägen ska ta lite bilder idag igen. Ja.
på hela tiden. Alltid. För det där bak, eller? Ja, jag renar upp i fart. Ja, det är ju hon med för den delen. Tycker du vinglar? Ja, jag tittar till på main map. Eller GPS, rättare sagt. Det är vilken nytta då? Ja, jag har inget här bak. Nej, vad bra. Inte jag heller här, fan. Då. Det händer inget då. Ja, vad bra. 57 minuter kvar nu. Ja. Typ som jag då. Och där gick det där förbannade hastighetsstoppet i. Det har du gjort så länge sedan. Nej. Ja. Hur gick det, Victor? Ja, vadå? Det är inte så att du träffade en vägg. Nej. Det gjorde jag inte. Jag förstår inte vad du menar. Inte alls, va? Nej. Ja, ju bra det är, ja. Visst det. Vi ska svänga av här framme. Ja, jag har 17 minuter kvar. Jag har 21. Nu har jag 17. Det gjorde inte jag. Han fick ju parkering till stånd. Han skadade. Jag ska hit. Här ska till IKEA. Här ska jag lämna min last. Ja. Åh, suppla. Vad sa du? Nej, det var inte. Det var alla det jag hörde då. Levererat klart. Kommer han ut härifrån då?
Via där du kom in. Nej, 68 papp. Ja. Inte helt fyskam i alla fall. Tycker du? Vad har vi här då? Har du färsk fisk till hithals i denna? Vänta, jag ska parkera först. Mm-hmm. Vad sa du då? Ettika, Fredrikshamn. Jag ska inte ta till Polen ett tåg. Helsingborg, eller vad sa du? Fredrikshamn, Danmark. Ja. Ja. Ja, okej då. Vadå? Vi skulle tydligen svänga där. Wow! Vad gör du nu? Jag hittar när jag åker. Det är typ en växellåda nu. Jaha. Från nollan till tian. Ja. Som en fan kör du idag. Vadå? För fan uppe på varenda trottoarkant som finns. Det var bra det. Är det grönt än eller? Till Saxlen. Man ska hitsa så här automatiskt. Jag menar på trailer. Det ska hissas automatiskt. Nej. Va? Ja, nej, gör det inte. Jo, man har ett inställt på automatik. Har du det? Ja. Det sist jag kollade i minst då. Okej. Det studsar. Ja, jag kände av det. Ja, du gjorde det. Det gjorde du med misstänke. Mhm. Hela lastbilen börjar studsa som ett... ja. Ja, 40 minuter kvar. Ja, typ som jag då. Ska du snabbt upp i backen? Ja, tillräckligt.
25. 25 minuter kvar. Mm. Det var inte svårt. Ja, men du ligger för fan en kvart före mig också. 10 minuter. Om du hade 25 minuter kvar, jag hade en kvart. Ja, vi tar 8 minuter kvar. 5. 4. 3. Vi skulle till samma ställe, eller? Typ, tydligen. Det ser inte bättre ut i alla fall. På Laris. Eller på Line eller något sånt heter. Ja, det första han gör är typ fastna, eller? Nej. Nej. Alltså... Du väljer. Ja. Ah. Jag såg nämligen ut som du hade fastnat. Jag fastnar aldrig. Nej, nej. Då säger vi så då, ha? Mm. Men du? Gör vi. Men det tror nämligen inte jag ett skit på. Vilka du taskiga. Fast det var inte det svåraste stället. Ja, det är det svåraste jag tror. Nej, nej, nej. Jo, det är så det är. Jaha. Fötsäck kommer hålla lite draget. Wow! Ja, 24. Det glömde jag kolla. Mhm. 127 000 fick... Har jag nu. Nanny. Nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte på att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera så ses vi imorgon ett helt nytt avsnitt på min kanal så ni får ha så bra slag. Hej då. Hej då.